Skulle vi gå förbi den rätt snabbt. Vad menar du? Ska vi ta bakvägen? Jag vet inte varför det blev bakvägen. Syndromet lever. Ja, det är bra ändå det där. Semi-nöjda. Det gick inte mycket. Semi-kant på tre. Du fick en extra tusch där på Heise. Jäklar. Börja med fåren en gång, var det så? Det är bra på det. Armbågen, inte bak med armen. Så. Precis. Nytt! Han drar fram sin röd-lila mamba igen då. Plockar fram den, ogenerat. Glöm inte snärten. Nej. Och inte så restar neråt utan restar framåt. Ja, det var ju fortfarande pressat neråt men... Tröjan åker av. Ja. Oddsen för att träffa träd är ganska god här, så jag hoppas på det. Får nog backa lite. Men ge mig ett träd, minst ett. Varför inte ta den närmsta? Alltså, med risk för att se väldigt hårdare ut under kanten i första trädet.
Så svårt är det inte. Nej. Att inte ta i och bara smeka fram den lite grann. Jag tänkte så här, nu ska jag bara... Så blev det ändå någon slags där. Ja. Där, jag såg liksom trädet. Ja. Exakt. 1, 2, 3, 4, 5 steg framåt. Vadå? Från utkastet. Jaha. Tack för... Kom igen då. Tänk inte. Nej, jag ser bara korg. Jag ser inget där med. Nej. Jag ser bara korg. Fan vad synd. Moget kast, tagning 1. Moget in i björken. Mycket moget. Jag tar den mogna vägen av myrstacken här. Landar i myrstacken inte längre. Inse att slaget är förlorat här liksom. Bättre på en femma eller på en åtta. Fusk-rape har jag. Det här känns ju bra. Hur många gånger kastar den här liksom? Två gånger här kommer det vara. Ta lugn sving nu bara. Akta om kameran. Alltså det var långt. Okej, det känns. Kom igen. Aj då, högt i ben. Fan vad det ska vara.
lutar ju framåt. Och i Nikos grupp liksom, med Niko och Dave. Mm. Oh, I'm a bit high, sorry today. Du har en gren där. Det är bifäste grenen i... Kom igen då! Avsluta storstilat. Yay!